De vet ju hur mycket fisk vi tog upp på 60- och 70-talet. 60-talet. Och då räknar jag efter hemma där jag är från Rönning, i det området. Där tog de upp, om man tittar på 40-50 ton per båt ungefär, så blir det nästan 4000 ton i vecka. Som de tog upp där. Det var Rönning, Åstrå och Dyren och Klässholmen. Och tittar du på vad de tar upp idag, de som är på Rönning, Åstrå och Dyren, så är det max 2000 i vecka. Det tycker jag ska komma ihåg när den pratar om att de tömmer vanna på fisk. Men, ja, men räknar du på röre så blir det nog omvänt. Jo, men röre, hur många var det då? Och 13 var det. Ja, 13 gånger 50, vad blir det? Det blir några ton det med. Det blir inte så, det blir generellt sett är det nött. Är det inte mer om vi tar ut mindre fisk än vi gjorde förut. Hastigt, en presentation. De flesta verkar tydligen veta vem jag är. Det är någon som inte vet det? Jag vet inte. Nej. Abrahamsson och Jan-Erik. JEA Marine. Började på Eriksberg 66. Höll på tills vi stängde dörrar på Eriksberg och ritade och satt på projektavdelning och ritade allt ifrån 15 till 400 000 ton projekterade. Sen så stängde vi dörrar och då började jag, nattskiftet hade redan börjat. Då började jag rita båtar och sen dess är det ungefär 80 byggda båtar som jag har ritat. Och av dem är närmare 50 fiskebåtar. Det är lite grann bakgrunden till varför jag har lyckats hyfsat med den där. Det är Carmona. Vi ska göra en kort presentation av henne. Det finns lite som ni kan ta sedan. Hon byggdes i Tjörnvarvet, kontrakterade henne. Och hon kom till Rönning. Vi började ju med och nu ska vi se. Det gäller att hitta rätt här. Donse meeting. Var är det någonstans? Där. Vi tar väl upp den så den ser. Det är som hon ritade av en av mina gamla kunder, Kjell Johansson i Skillinge. Vi byggde två båtar i Holland, han och jag. Nordanland och Kungsö. Och så sa jag, kan du måla en modell till mig eller jag har en modell, kan du göra en presentation som jag kan ge till redaren en båt. Han gav mig en tavla på Nordanland och då sa jag, då tycker jag att då ska vi ge rederiet en ordentligt minne av det. Och detta är det som står i denna lite grann, en kort presentation av henne. Hon är det femte båten som man bygger åt rederiet Anders på Carmona. Och två av dem är på Irland. Det var inte riktigt sant, den tredje blev Kristin. Där står lite data, de kan ni titta på. Och sen kommer vi till lite bilder på. Så såg det ut första dagen vi var efter man började skära. Vi projekterade ju henne hemma. Det är löven som ligger som bakgrund och så förlängde vi den i bägge ändar, både midskepps och atter. Och så flyttade vi styrytten. Och så flyttade vi backtäcket, drog det längre bak. Och så gjorde vi ett större akterdäck, så la vi till 80 cm där bak för han ville ha rotfritt. Och så började, så kontraktet skrevs i januari var det väl. Och så var vi där i mars, april och då såg det ut så där. Det är spanterna som ligger i förskepp och akterskepp. Och så småningom så kom det dit hen. Det är akterskeppet. Här är lejdaren upp. Här är rot. Eller på sätt, det kommer propelleraxeln ut och hjärtstocken har de inte tagit hör för den är där ungefär. Det är inne i verkstaden. Som alla vet så bygger de nästan alltid sektioner upp och ner på.
Därför då slipper de så mycket under upp när de svetsar däcket. Sen vänder de den om och så svetsar de spanterna sen efter det för att få plansvets, alltså ingen under upp. För alla vet väl att en under uppsvets, den ser ut som en höna hade sketet ungefär. Ska vi gå vidare? Och så småningom resulterar det i detta. Och ska vi se om vi kan hitta det som är det mest intressanta. Vi kanske ska titta. Vi höll på ganska mycket med modellprov av henne. Och vi gjorde modellproven själva hemma först. Med fem olika förskepp. Det var Löven som var boxen då. Vi hade den och gjorde fem olika förskepp för att se vilket som var det mest attraktiva. Det som var det bästa ur ekonomisk synpunkt. Och när vi då hade kommit till ett resultat som vi knappt vågade tro på själva så sa vi det här går inte. Vi kan inte presentera det för Anders, Olle och Mats utan vi måste veta att det är sant också. Tog vi modellen med oss upp till SSP och Chalmers. Och så gjorde vi modellförsök där. Och de kom till ännu lägre bränsleförbrukning. Ja, då kan vi nog lämna det. Då sa Mats, här är klart, sa han. Olle Anders. Och så presenterade vi det för Anders på Carmona också. Och han väntade väl lite. Så kom han tillbaka så sa han, vi vill ha den. Så blev det. Och så småningom så sjösatte man alltså en båt också. Och det gick bra. Det vågar man inte sjösätta ordentligt som man gjorde förr på Eriksberg och Götaverken utan man hade en massa bromstankar och flyttankar och alla världens sorter och så hade man en bromskättning i andra änden så den inte skulle ränna i kaja på andra sidan. Men hon sjösattes och så gick hon till utrustning. Och så småningom hamnar hon här i Sverige. Vi kan väl titta på den. Lägg märke till när hon kommer någonstans här ute så tar bädden slut. Då niger hon för gudmor. Det gjorde alla båtar på sin tid. De neg för gudmor. Tror att det är. Nej, det hann vi precis. Det var precis när hon kom bort. Ja. Då stänger vi den så ska vi se, går vi tillbaka till den här. Då ser vi, så såg hon alltså ut innan man sjösatte henne. Det är modellförsöken. Vi gjorde rätt omfattande modellförsök som sagt på. Och det visade sig att vi kom upp till max 15 knop. På modellförsöket med den effekten som var tänkt. Hon gjorde 15,6, 15,8 en i vägen och 14,9 andra vägen. Så snittfarten på ballast blev ungefär 15,1. Och sen så fick vi lite rapporter av Fredrik på Carmona när han var ute. För vi provade henne även med full last och då ringde Fredrik in en dag och så sa han att nu ligger vi ute i Nordsjön på väg hem och vi har full last. Ja, vad gör vi? Ja, vi har 300 liter i timmen, sa han. Ja, hur fart gör det? Ja, mellan 12,5 och 13 knop. Och då var de på väg hem. Så det var vad hon gjorde. Då körde de, ja, det motsvarar ungefär 1400 kilowatt. Det är alltså, ska vi se, det är 2000 kilowatt de kan ge. De tyckte inte de skulle stimma hårdare med henne. Men det var vad hon gjorde med full last ut i Nordsjön på väg hem. Det var den, ja, det ska vi se. Och här är lite grann, rotera vi ska vi ta och göra. Det är lite en kort illustration till detta är visserligen Carmona men om man tittar eller Löven men i stort sett så är det ju samma, där ligger en huvudmotor.
Där ligger en växel och där sitter Olle innan växeln. Och då ska man titta, det är där alltså. Och så har vi dysa, det är där. Och där är ju löven när hon kom till Sverige eller utrustades. Mats byggde ju styrten på Tjörnvarvet på sin tid. Till den, men inte på Carmona, då byggde de Riga-varvet byggde styrytten. Där är hon färdig för avgång hem till Sverige. Då hade jag styrytten på, galgen på. Hon var nästan färdigmålad i tankarna. All aluminium var i stort sett avslutad med rännor och cirklar. Och fundament för kranar och vinschar var färdigt. Så det som återstod det var installation och rör och sånt här hemma. Ska vi se, går vi till nästa. Och där kommer hon. Det tog 3-4 dagar hem. De fick ligga och hålla strax norr om nordost som Öland för storm under vägen över. Då låg de i en knop i 3 dagar. Och där är ett mycket efterlängtat ögonblick. Inom parentes kan sägas att Mats hade sagt att när hon kommer till Rönning så ska vi dela på en whisky. 24 år gammal. Och vi börjar där. Där är han som var projektledare, Vitali, som skötte bygget i Riga. Han tog med oss över. Så han var här och fortsatte göra ordning den. Och där är den killen, Valentin, som var hemma hos mig och lite. Han har slutat nu, men han kommer tillbaka. Och där står Mats. Och den som håller i kameran, det är jag. Det var alltså, var det 18 mars var det väl, hon kom. Så då, här är lite grann av spanterna, lite grann på hur hon ser ut. Vi kan titta. Där är, ska vi vrida, är det någon som är intresserad av detta så kan vi ta det snabbt. Hon är mycket kraftigt isförstärkt. Hon håller nästan 1B. Inte riktigt. Nästan i förskeppet håller hon 1B. Men vi tyckte det var lite överflödigt när vi kom längre bak. Att, det var ju så att men hon har däremot har hon i isstråket har hon mellanspant hela vägen. Det var lite lögn. Det var inte. Hon har, plåten har hon där. Här framme är hon väldigt starkt byggd för att inte någon ska stånga sönder sig i isen. Men så ser hon ut i boläggningen. Bak är det mycket tjock plåt. Men som häcktrålare så behöver man faktiskt inte ha, när hon har trålen på, eller redskapen på häcken helt och hållet. Förr så var man tvungen att ha tjock plåt i sidorna här också. Så att hon skulle, om hon hade varit sidtrålare så skulle hon ha 13 eller 14 mm där. Men när hon tar upp alltihop på häcken så behövs inte det längre. Ska vi se. Det är lite grann. Så ser hastigt maskineriet ut. Det ligger en generator på 1000 kW. Och där ligger en växel 5,16 till 1 och en propeller med dysa. Maskin MAK, då får man väl kanske nu frågan om varför har ni inte flexibel periodtal. Och då säger jag att MAK i sitt fall har gjort en konstantvarvsmotor. Så de lägger den på konstantvarv 750, då stämmer det med 50 perioder. Och sen kör du med propellerstigningen istället. Då slipper du ha ett variabelt periodsystem i båten med åtföljande problem på alla motorer och allt annan elektrisk utrustning. Utan du kör du med 50 perioder alltid. Och så kör du med propellerstigningen istället. För den motorn är gjord att kunna gå ifrån 2000 kW
ner till 1300 kilowatt på samma varvtal. Jag vet inte hur det är med MAN och med Wärtsilä, men MAK har gjort det så för att komma ifrån det där med flexibel periodtal. Då slipper du ha en ganska komplicerad elutrustning för att klara det periodtalet. För alla motorer är gjorda för antingen alla motorer ombord är gjorda för att gå med antingen 50 eller 60 perioder. Kör du 50 perioder så kan en motor mycket väl elmotor mycket väl gå med 60 perioder. Då går den 1750 varv istället för 1500 varv och blir väl kanske inte särskilt mycket varmare. Men det beror ju på vad du har för utrustning på andra sidan av motorn. Den kanske inte klarar det. Så därför är det bättre att ha konstant varv på huvudmotorn. Då behöver du inte ha så komplicerad elutrustning med massa växelriktare som ligger och tar ner spänningen till 50 perioder eller någonting för att driva annat ombord. Alla hushållsmaskiner du har ombord, mindre elektriska utrustningar, är ju vanligtvis gjorda för 50 perioder, tycker inte om 60 perioder alltid. Så därför har MAK ihop med Bergs tittat på att kunna göra, slippa det där med flexibel varvtal. Det är lite av dysan. Här är lite utav schemorna ombord på henne. Det är... Ska vi se, nu fick vi inte in hela här. Det var en så där. Hon är gjord med ett system så att du kan länsa både ifrån pumprum och maskinrum kan du länsa allt på fartyget som du skulle behöva länsa. Brandpump och sånt ligger också, det ligger dubbla brandpumpar på henne. Sen kan du ju i händelse av kollision eller någonting midskepps så kan du alltid använda RSI-pumpen för att tömma lastrummen och få en smäll i lastrummen. Det var rätt intressant när man började med RSI-tankar och jag kom in på det, så kom Sjöfartsverket och sa att ni ska ju ha en länspump som klarar 30 kubik. Varför det? Vi har en RSV-pump som klarar 500. Ja, men den kan ju inte länsa med. Visst kan du det? Så länge du är i lastlådan kan du det. Så att de visste inte riktigt om hur den fungerade. Men nu är det lite lättare att hantera. Ska vi se, tar vi nästa. Här är lite 3D-systemet. Där är vad heter det? Sugledningarna till tankarna. De är på Carmona gjorda så att du har inga blindgångar, inga blindvägar någonstans, utan när du tömmer så tömmer du alltihop, ligger i en enda slinga. Så det börjar här, går där. Och så sugs det upp, så går du till klockorna där. Och på vägen dit tar du de olika tankarna. Och när du är färdig med det så stänger du allt och så suger du från ettan center. Då tömmer du hela rörledningssystemet. Alla system är gjorda sådana att de är öppna. Ventilerna sitter till exempel här. Så att de är öppna neråt. Det betyder att du får inte kvar något vatten som står i systemet. Varken i länssystem eller cirkulationssystem eller lossesystemet. Du kan inte få något vatten för det dräneras ner i tankarna i så fall. Och så suger du upp det med strippinglänsen på resten. För att du ska undvika att få bakterier stående. Det finns inga fickor i rörsystemen någonstans. Utan allt dränerar sig ner till tanken när du har stängt av. När du har stängt ventilerna. Och det är rätt viktigt i som kör med makrel till exempel. Överhuvudtaget står det kvar innan dödzon här uppe, så jäser ju det och så har det lasta fördärvat. Det är inte så muntert. Ska vi ta nästa. Så ser systemet ut i 3D. Här kan ni se att det går det hela vägen upp. Och sen har du inga blingångar, utan det stänger där och då rinner allt tillbaka till tankarna. Och så stänger där och så tömmer du, och så kan du då ta vattnet via strippinglänsen som ligger i länsbrunnen på lägsta punkten i tanken.
Ska vi se på nästa. Och den var upp och ner på. Den skiter vi. Ska vi ta. Vi ser, där är grova drag. Här har du gången akter till maskinrummet och den delen. Så det är pumprumsdelen här. Och så har du ett utrymme här framme där står vakuumklockorna. Där har du RSV-tankarna. Och ska vi se om det finns några mera. Risterna är ju gjorda sådana att de är också självdränerande. Ska vi se, går vi tillbaka. Hydraulstationen akter. Med alla pilot, alla ventilerna som går. Huvudparten av vinscharna, de tyngre vinscharna, står ju på akterräcket här bak. Det betyder att den där hydraulstationen är nästan rakt in under dem. De behövde nästan bara gå rakt upp med rörerna upp till trummor och till vinschar. Och med så minimal förlust som gick att få. Därför att har du 90 graders krökar på ett hydraulsystem så förlorar du väl mellan 5-10% på 90 graders krök. Det blir ganska stora förluster i längden om du inte kan råda bot för det. Där ligger hon vid tankprovningen. Fullastad. Hon har ungefär 20. Hon har nästan en halv meter kvar till fribordsmärket. Hon har inte mer än 50% bunker ombord. Men hon är fullastad i RSV-tankarna. Och där känns han. Jag skulle tro det. Och det är det föregången. Mats sa när vi skulle gå på provet, vi tar nog med oss löven ut ifall att. Vet ju inte. Men det hände ingenting. Det är alltid så med något nytt. Du vet ju inte riktigt till 100%. Även om du legat och gjort kajtester och prov och kört så var det väl lite pirr i magen som man tyckte att vi ska nog ha någon mera med oss. Och där är fortsättningen, provturen. Då går vi ifrån, gick ut till Paternoster. Endurance test är väl minst 3 timmar utan. Ja, larm får ju komma, men man ska veta vad det är för larm som kommer. Det kan ju vara olika nivålarm och det kan ju vara maskinlarm och sånt. Men du ska köra endurance testen och då ska du köra minst hälften av den ska du köra med full effekt på allting. Vilket ju hade effekt på ljudmätningen ombord. Men den var väldigt moderat, inredningen här nere. Sovhytterna hade 54 decibel vid full belastning. Alla maskiner igång ombord. Här var 56-58 och här uppe var 51 decibel. Det är alltså ungefär som vi har det här nu. Så ungefär så var det i hytterna. Och då körde man med 2000 kW på huvudmaskin. En hjälpkärra som kört igenom allting på en D16 Volvo och en D13 som stod här framme. Den väsnas inte så mycket där bak, men den ingick då i systemet. Och körde man så mycket man gick för att kunna testa alla system och sånt. Och då gjorde hon, med 15,7 eller 15,6 där. Det var på väg in, det var inne i hakfjorden. Och sen så när vi gick ut så gjorde hon 14,9 och 14,8 och 15,1 lite beroende på. Det var gott väder, men dock vi hade 17 meter per sekund när vi kom ut till Paternoster. Linnea gjorde 3 försök. Det fjärde gick bra. Det
Anders dotter som döper henne. Och här är lite grann om stabiliteten på henne. Det är väl inte så värst mycket att säga om den. Mer än att hon fyllde alla kraven som skulle med is och med dragpunkter och nedlastningar och nedisning. Nu är det ju så med de nya stabilitetsfartygen och framförallt de som tas in nya eller som tas in, flaggas in, de ska betraktas som nybygg i Sverige, vilket ju kan ställa till ett och annat frågetecken om båten är konstruerad på början på 80-talet eller mitten på 80-talet med kraven på is och nedisning. Det är väldigt få fartyg som en gång i tiden är räknade för att de ska klara nedisning. Man ska redovisa nedisning och att båten inte kantrar. Men de ska också idag ska de också klara Sjöfartsverket och IMO:s krav. Och det kan ställa till bekymmer om man kommer med en båt från 80-talet och tar in den i Sverige. Det ska ni komma ihåg som är fiskare att det kan bli ett annat problem. Det gäller ju inte bara fiskefartyg förresten, det gäller ju i stort sett alla fartyg som om de ska trafikera det nedis farvatten som är risk för nedisning så ska de klara de kraven. Oavsett vilket fartyg ni har. Och det kan vara värt att komma ihåg. Där är hon nedlastad, det är stabilitetsmässigt bara. Jag har redovisat det. Och där är GZ-kurvorna. De ligger klart över gränsen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0, 6 i GZ ungefär toppen på kurvan. Sjöfartsverkets krav ser ut, eller IMO:s krav ser ut ungefär så där. Det ska tillskrivas till stor del ett betydligt bättre fribord än man hade tidigare. Alltså, fartyget flyter ju på det här, men hon överlever på det här. Och ju större area eller volym du har ovanför vattenlinjen, dess högre blir den här kurvan. Har du minimifribord så blir kurvan sån ungefär. Och har du som hon har här, hon har väl nästan 2 meters fribord generellt sett, så blir den sån. Samma båt som med minimifribord skulle se ut ungefär så. Och det är värt att komma ihåg. Det ska ni, om ni tittar på en båt någon gång så ska ni, det brukar säga till eleverna och alla andra som har haft undervisning för fiskare att det första ni ska göra när ni har en tänker köpa en båt, det blir för att se stabilitetsboken och hur gammal den är. Hur gammal den är också. Därför att och så ska ni gå ut och titta på fribordet vad hon har. Och så ska ni jämföra det med vad det står i stabilitetsboken. Har hon minimifribord redan som lättfartyg och minimikraven där så ska ni åka hem igen. Då ska ni inte lägga mer tid på den båten. För då får ni jätteproblem stabilitetsmässigt sedan. Det var den. Ja, det är vindkraven och det är areakraven. Och rätande hävan ska vi se om vi hade så mycket mer att säga. Det hade jag inte för ögonblicket utan då är det fritt framför frågor mina vänner. Som någon fråga här, vi har gjort alla rörsystemen och jag kan väl nämna som så att det är en jättefördel. Vi var 3 stycken, 2 hos mig och så var det Mats på Tjörnvarvet. Och han satt bort hos mig första halvåret när vi höll på att rita. Vilket hade till följd att han och Valentin och jag, vi kunde båten utan till. Så när vi kom ombord vid inspektionen skulle titta någonting så kom Mats och sa, det är en rörfläns där nere i pumprummet, var ska den vara till? Det ska inte vara någon rörfläns. Det är fel. Och satt den nere i källaren här nere, längst nere i botten. Hade de av någon anledning lyckats ta ett hål och sätta en fläns där nere. Så, det, så ska det inte vara. Det visar betydelsen av att de som gör båten är väl involverade i den.
Och det gick ju, det gick alldeles utmärkt. Men det innebar ju för vår del att vi var ju väldigt mycket borta under varvet. Vi var borta 3 gånger i månaden, 4 dagar under bygget. För att följa upp det under bygget, för då hade vi ju gjort vårat. Och sen var det ju alltid frågor som kommer upp, vad kan vi göra, eller det, kan vi göra så, eller ska vi göra så. Och då fick man ju ta sig med, tack vare att det finns bärbara datorer kunde man ju sätta och göra det på varvet om det var någonting. Ja, mina vänner, det är vad jag kan presentera Löven Carmona för. Det, jag kan väl nämna också att vi har fortsatt att titta på en modifiering av det skrovet och kommit ytterligare lite bättre ekonomi. Vi får se vad det blir av det. Jag kan bara säga att vi har gjort egna prov och funnit att det med mycket små ändringar kan spara några procent till. Det kostar ju inget extra om man bygger en båt, för det ingår i kilopriset, det är detsamma vare sig man gör det eller inte. Skarpa slag eller runda slag på båten? Skarpa slag. Fråga de som har seglat med 17 av de båtarna jag har ritat med skarpa slag kontra de som har runda slag. Vilken uppfattar de som bäst i sjön? De med skarpa slag. Det är att tänka på. Ekonomimässigt så ser det lite bättre ut för skarpa slag. Det kan vara värt att komma ihåg också om ni projekterar eller tänker bygga något nytt någon gång. Ja, varsågod med frågor. Det var sparsmakat. Har jag sagt? Hur länge är den? Ja. 10-15 meter? Nja, då får den vara bredare. Ja, 10, 8 då? Ja, det beror lite på hur du gör sen här uppe. För att det får inte bli som in. Jag vill förlänga min båt 2 meter, det var inte mer än 17 meter. Ja, då gör vi det. Så gjorde vi det. Och så gjorde vi en vägning på den. Ja, det ser jättebra ut, tyngdpunkt allt. Så kom jag, när vi var färdiga, skulle jag slutgiltigt. Då var han förbi det djupgående vi hade innan förlängden där. Ja, men jag hade mera plats. Och köpte större grejer. Så får det inte bli. Utan ska man förlänga den här så är man nog, får man titta på bredda henne. Det har vi har tittat på just vad det betyder motståndsmässigt. Det är ju, för vår del är det ju egentligen bara en omskalningsfaktor på vad hon har i effektförbrukning på den tiden. Eller vad hon har för effekt. Kommer jag inte exakt ihåg vad resultatet blir. Men det, hon behåller ju sin proportionerligt ekonomi. Farten behåller hon ju om du skalar upp henne, inte bara förlänger utan skalar upp hela båten, så behåller hon proportionerna, ekonomin, den behåller hon. Så om låt säga att du förlängde den här och så hon blev 13 meter bred, så blev hon ändå samma procentuella ekonomi. Du får ju också mycket mer last också. Upp mot, vad är det, nästan 2,5-3 tusen ton nästan, och förlängde bredden till 13 meter. Det kan man väl ha i åtanke. Ja, mera? Det var enkelt. Lyckades jag plantera in så mycket poäng på så kort tid? Det är det väl inte, ja. Vad ska vi säga? Dysa eller inte dysa? Flapproder eller inte flapproder? Flapprodret är en väldig fördel. Du kan alltså köra henne nästan tvärskips. Väldigt nära. Även om hon inte använder den aktiva bopropellen. Den aktiva bopropellen var väldigt bra när vi skulle gå från kaj vid provturen. För det var så himla grunt så hon satt nästan fast i lera. Så då hjälpte den ju till. Annars så är ju flapprodret är ju den fördelen att du kan faktiskt köra en nästan tvärskip med följa bopropellen och flapprodret. Men den aktiva bopropellen behöver du kanske när du ligger
vid kajer och få vindtryck på henne, för då kan du inte sätta igång huvudmaskin. Om du har vindtryck på henne, för då kanske hon spränger allt vad förtöjningar heter, eller rättare sagt, kör på grannen som ligger framför dig. Så då är aktra bopropellen till hjälp. Den är på 300 kW såväl som den följa, eller 350 den är, kommer inte exakt ihåg. Bägge två är lika stora, de där två bopropellerna. Dysan var en väldigt fördel att ha, det såg vi. Det visar sig väl att dysan gör störst effekt upp till 10 knop, men den medverkar positivt hela vägen upp. Det är en dragdysa egentligen som gör att hon ska öka dragkraften i första hand, men till vår stora förvåning så fick vi ökad fart också på grund av dysan. Vi hade inte räknat med det, vi hade faktiskt räknat med det var den första irländarna vi byggde, hade vi faktiskt räknat med en fartminskning. Men hon gjorde mera fart än den förra löven och Carmona gjorde, trots att hon hade dysa, så vi hade väl, så det blev lite överraskning. Bulben, säger många. Ja. Den gör mellan 15-25% gör den. Så det, sen en annan fördel också, det är det att du kan ju trycka ner den. Bulben på löven på denna, eller det bulbtanken är framme, den är på 63 kubik, och det kan du behöva för att du inte ska kunna se lite bättre. Och sen ska faktiskt fartyget ligga med bulben under vattnet, kanske 30-40 cm eller ännu mera. När du stimmar, då kommer bulbens effekt in, och det syns ju väldigt tydligt ska vi se om vi kan ta tillbaka den. Om ni tittar på de bilderna från provturen, så syns det väldigt tydligt. För vad bulben ska göra, det är att den ska alltså släcka. Ska vi se. Den ska alltså släcka den vågdalen som normalt blir sån här. Släcker den vågdalen där, så går inte fartyget längre i en uppförsbacke, utan då ligger det plant. Och då släpar det inte spegeln lika mycket. Och då får du inte så kraftig baksug, kan vi väl kalla det enkelt, förenklat. Då släpper vattnet, ja. Det gör det. Och därför ska bulben, när hon gick på provtur, så låg bulben vattnet ungefär där. Men hon ville ju sätta sig i alla fall, så det hade inte gjort något om hon hade legat ytterligare lite djupare på näsan. Hade vi gjort lite grann. Och det är ni som har bulbar, ni ska ju köra dem med bulben strax eller något under vattnet, för då släcker den vågen, och så får ni lite bättre driftsekonomi i båten. Det betyder mycket. Det betyder kanske bortemot en 15-20% effektbesparing. Det beror lite på hur båten ser ut. Men det kan betyda det. Och det kostar inget att köra med det vattnet. Det kostar mindre att köra med det vattnet i den än om ni inte hade haft det. Ja, mera frågor. Det är egentligen bara jag som pratar. Yes. Ja, det var kanske så. Kranar och sånt är lite grann vad det beroende på. Hon pumpar ju på sidan här bak. Löven pumpar på häcken. Vi var väl lite bange för löven har ett kortare akterskepp, så rodret ligger väl bara en halv meter innanför kanten. Men det har inte varit något problem. De ligger och sparkar med någon procent på propellen, så du trycker undan trålen bara. För det är ju det som det hänger på. Så inte fläcker trålen mot rodret eller någonting sånt. Men kan Anders ta upp på sidan där då? Jag vet inte, han säger det går jättebra, det säger löven också. Så förmodligen är det inget fel på något av systemen. Det är en hanteringsfråga. Ja... Girar och sånt.
Hon girade ungefär cirkel på inte fullt 2 fartygslängder. Gjorde hon. Och hon stoppade väl på inte fullt 2 fartygslängder heller från 15 knop tror jag det var. När man gör en crashstopp, effektivaste crashstoppet är att gå ifrån full fart till sakta fram och sen back. Första sekunderna sakta fram och sen back. Av flera anledningar, det är så får propellen kanske alldeles för mycket tryck, men propellen bromsar mycket, mycket mera om den går sakta fram än om den går på full back. Därför går den sakta fram så släpper den igenom lite vatten. Men går den full back så blir det bara en vattenkudde stående framför propellen som man kasar med sig. Det kan vara också någonting att tänka på. Det låter ju juridiskt, är det fullkomligt vansinnigt. Går du till en advokat och säger det i en sjörättsförklaring. Ja, vi går ner till sakta fram och sen full back. Varför det, säger en jurist då. Men han kan inte riktigt hur båtar reagerar. Men så är det effektivaste stoppet. Ja. Ska vi bli... Har du sett en båt som inte rullar? Det gör hon naturligtvis. Det är rätt svårt att undvika hur det är. Det sitter ju slingerkölar på henne, men hon rullar inte anmärknings annorlunda än de andra. Men det är som jag sa förut, om ett skarpa slag, då har de ett annat beteende i sjön. Men de har ju runda slag. Rent praktiskt är det väl så att om du ligger och trålar och så har ett skarpt slag, så är det där skarpa slaget ungefär som en kniv om du får vajern bort under dig. Och så skär ju vajern in i skrovet lättare med en skarpt slag också. Så det alldeles så kanske man inte ska göra, utan man får kanske lägga en liten rundning så att vajern går lite mjukare så den inte skärs av. Ja. Den använder de aldrig. Nej. Ja. Jag är beräkningsmässigt väldigt skeptisk till rullningstankar. Därför om du inte sköter den rätt så bygger den på rullningen istället för att dämpa den. Ja, du har ett schema du ska fylla den på. Det står väl för GM, olika GM, så ska du fylla olika nivåer. Men följer du inte det, så kan du få den i periodicitet med fartygets rullningsperiod, och då är man illa ute. Men det vill till att man följer den. Och då vet jag ju, jag vet, Arne Tiselius hade en rullningstank. Den hade de här nere midskepps någonstans. Och de var väldigt glada i den, men de hade ju studerat ordentligt och läst in, så de fyllde den väldigt noga efter vad de hade fått instruktionen på. Och då gick den ju jättebra. Men det har alltså inträffat att de inte har klarat av att skjuta den, och då är det inte bra. Jag byggde en bananbåtsserie på Eriksberg och Götaverken som hade flumtankar. Efter fjärde resa så svetsade de igen flumtankarna. Och då var det ju ändå folk som kunde hantera dem. Så de tog bort dem. Och så lade de fast ballast istället. Nej, de hade så himla låg GM för att de inte skulle få bananmos när de kom fram. De hade GM på någonstans omkring 0,3. Ja, nej, med last. Ja. Du, handelsfartyg får segla med mycket lägre GM än en fiskefartyg. Men det gjorde ju det att de lyckades väl få en periodicitet någon gång. Och då är det jäsingen inte muntert. För då kan du råka i det att du inte kan häva rullningen. Och då är det kört. Kan du inte stoppa rullningen, så är det kört. Så därför lade de igen dem. Nu vet jag inte båtarna vi skrotade, men de levde i många, många år efter det. San Blas, San Brin, San Benito, San Bruno.
var det fyra båtar som Salén byggde. Det gick med bananer. Ja. Mera. Det var jag som pratade. Ja. Men sen kan jag väl presentera den här som ni kan ta med er hem. Det är den här lilla beskrivningen av Carmona. Och om ni inte har någonting så är det fritt fram att komma fram och titta och hämta lappar. Så har jag, får jag väl anse att jag har talat om det jag hinner med på så kort tid. Jag kan tala om att det tog mellan 5 och 10 000 timmar att rita Carmona. Ska jag nämna priset? Ja, det kan du räkna efter 800 kronor i timmen. Ja, det blir någonstans mellan 3-4 miljoner. Ja, det blir någonstans det, okej. Och det här är väl delvis ifrån att ska du bygga på så kort tid så måste du ha ett mycket, mycket mer noggrant underlag för att varvet ska hinna orka med det. Därför att varven går ju i skift. Och det betyder att om du har talat med förman på morgonen att du ska göra så vet inte nästa förman. Den förman har inte talat om för honom där nere vad han ska göra. Vad jag har kommit överens om. Det måste alltså finnas ritningar och dokumentation på vad han ska göra när han kommer på eftermiddagsskiftet. Vilket har till följd att du måste vara mycket, mycket noggrannare. Och sen ser jag ju själv att först Eknäs jag byggde 83. Så pass dokumentation. Nej. Det mottar jag inte. Carmona, så pass dokumentation. Och det har till följd att alla anteckningar som man gör sparar man från Ekenäs. Det finns alltså jättemycket frihandsanteckningar. Det är jättebra, därför när de sen kommer och ska göra någonting efteråt så är det förbaskat bra att kunna gå tillbaka och se hur var det jag gjorde, vad var det som gällde, hur skulle det se ut, vad klarade hon eller klarade hon inte, var går gränsen. Det är alltså jätteviktigt att ha det för er också som skeppare eller båtägare, kunna ta den där ritningspacken som följer med och gå till Handström eller Hitchhals eller någonstans och få reparerat elsystemet eller hydraulsystemet. Därför ni har schemer så ni vet hur det ser ut. Ska de ligga där och gissa hur det ser ut så vet du, det kan bli ett par stolpskott innan det är färdiga. Därför är det jätteviktigt att dokumentationen finns med och att den finns. Finns den inte ombord så ska ni kunna ringa till designen och fråga, kan du skicka över det till dem? Och det är ju inga problem för mig att göra i alla fall, det jag har. De kan ringa och säga att skicka över det hydraulsystemet, elsystemet eller vad det är som jag har så kan vi reparera det. Rena plåtskadorna som gör det ser man ju lättare. Men däremot kan man väl kanske vilja veta spantdimensioner och sånt om de inte kan läsa av det. I synnerhet om de ska förbereda en reparation med förtillverka någonting så är det ju bra om det finns ett ritningsunderlag och sticka en även på dem och säga så här ser det ut om ni ska reparera den biten så småningom. Då kan man skicka över en ritningsbit som de kan jobba efter. Ja, när det gäller brygglayouten, om man tittar på den, så flyttades det fram och tillbaka med lite olika saker och man gjorde olika utförande med hänsyn till sikt och allting. Hon har faktiskt inte mer än 4% skymd sikt. Om man bortser från galgen så du inte kan se någonting rätt genom den. Men skorsten är väl den som är den. Men du kan alltid komma runt genom att flytta dig i styrytten. Så brygglayouten är väldigt viktig för del som ska kunna köra båten enkelt. Sen kan man väl diskutera placering av olika saker. Vi hade alternativ att sätta den här mobbåten någon annanstans.
Det har lite att göra med att du ska kunna sjösätta den utan att de tar för mycket i bordläggningen. Och då bör du vara relativt nära vattenytan. Det finns alternativ som vi har gjort med att sätta den här uppe framför skorsten. Och då får du ha en längre kranarm bara så du kommer ut fritt ifrån skrovet när du sjösätter den. Det är inga större problem det heller att göra. Det är mer en placeringsfråga. Några tyckte att den platsen där mobbåten står idag, den kan vi vilja ha till att lägga trålkassen i en extra kasse i om vi behöver det. Och i så fall kan man ju flytta mobbåten och sätta den där uppe om man sitter på projekteringsstadiet. Det är ju absolut inga problem för det. Bara rita om den och lägga den där upp istället för det. Sen fick de ett präktigt gymnasium där nere till allas förtjusning där de kan sitta och dels klä om och dels kan de öva fritidsverksamhet ombord. Ja, här är rapport ifrån modellprovet om ni vill lägga det till handlingarna också. Varsågod mina vänner. Hämta vad ni behöver så tar jag. Tackar.